Älskling, har du berättat dagen? Va? Har du berättat dagen? Nej, det har jag inte. Ska vi berätta dagen? Ja. Vad är dagen då? Ja. Vi ska försöka ta oss till någon strand. Och så får vi titta. Vi gör liksom ett nytt försök idag. Och ser om vi kan hitta någon gömd spot där vi kan campa. Mm. Annars vet jag inte vad vi gör. Vi ska åka och bada i alla fall och typ, vi ska vara på en strand. Ja, vi ska chilla på stranden idag. Ja, två timmar ska vi i alla fall spendera på en strand och bara vara. Chilla lite. Mm. Det vill jag. Så får vi se vad vi gör. Mm. Vi behöver handla lite frukost. Mm, just det. Också. Mm. Bra skit. Mm. Så, då har vi varit och handlat. Fyllt på med lite mat i kylskåpet. Nu är vi på väg till, eller nu ska vi åka till Dingo Beach. Den ligger typ en timme härifrån. Och vi har handlat lite jordgubbar och bara nice. Och ska faktiskt bara mysa på den där stranden. Vi var precis vid Dingo Beach. Den var inte så jätterolig. Den var platt typ. Det var en fin strand. Men det finns väldigt mycket stränder runt omkring här. Man kan åka vidare. Vi har hittat lite bakvägar, så att säga. Thank you for wheel drive. Det ligger som sagt jättemycket stränder längre här. Och en som ligger bredvid heter Hideaway Bay. Och ja, vi är på väg dit. Nu är vi inne på småvägarna, kan man ju lugnt säga. Reka marken här, se om vi kan ta oss fram. Jag hör inte! Det lutar! Backa då! Jag tror att du får ta lite sats. Det blev ju bra. Ja, till slut. Det var en cool väg vi körde. Ja, det var en udda väg. Den hade kunnat fortsatt ner. Alltså här, vi pratade om den här. Vi åkte ju ner där man hade varit lite mer secluded, typ ensam eller vad man ska säga. Vi hade en tanke om att man skulle kunna campa där. Men sen läste vi att det var $2,000 i böter om man campade på stranden. Men vägen dit var ju väldigt four wheel drive, kan man ju säga. Ja, det var ju inte riktigt som vi hade tänkt oss. Nej. Men det gör inget. Där, runt udden. På andra sidan. Så, där var vi och försökte köra ner dem. Men vi gav upp och vände. Och den alla vägen. Ja. Men jag tror att man... Alltså, du kommer våga mer och mer. Att man lär sig liksom. Vi tog oss över ett hinder av kanske 4 eller någonting. Sen kände vi bara nej, vi vänder. Och då, jag tror ändå att när vi tog oss upp för det hindret tillbaka och det gick så jäkla bra. Då det så här, ja, det var jättelätt. Då förstår man sin egen förmåga på något sätt. De är så söta, vet du? Mm. Jag älskar dig. Jag älskar dig.
kliver ut till Early Beach. Och imorgon, och därför vill vi hålla oss hyfsat nära kusten och inte åka för långt bort härifrån. Vi var på en strand nu, så det var så tokvarmt. Och här är det, det har regnat hela dagen och nu är det moln. Och det är så jättefuktigt och typ myggigt och... Ja, det känns som att vi är i djungeln helt plötsligt. Ja, det är verkligen bytt klimat helt alltså. Knappt en timme körning och så bara... Och så är det i djungeln. Nu ska vi laga lite mat. Vi bara sova här i natt och sen är tanken att vi ska besöka Early Beach då imorgon. Ja. Idag. Det är jag som. Ja, du klippar dig. Jag är inte klar än. Kan du gå? Åh, men gud. Jag tror vi har ström här. Var? Det är ett e-power. Det är lite charmigt där istället. Det är väl så gammalt. Det stod att för 20 år sedan så var det ett... 25. Under 25 år... Okej, 25. Ja, under 25 år... Eller, vad säger man? Under 25 års tid så var det här nudist... camp. Ja. I 25 år var det. Men det var inte det längre. Men det var fortfarande okej att sola och bada topless i poolen. Kul. Men inte grundnaka. Mm. Det roliga var... De har så här små, sköna, roliga... skyltar och allt så här, turn the lights off, power, och det, ja, det är kul. Ja, det är väldigt... Åh, inget. Men skämtar du med mig? Ja, det skämtar jag faktiskt. Det var ju kul. Det klappar nu. This is what we're gonna eat tonight. Har vi vatten då? Thai, coconut, någonting, det är någon sån smaksättning, soup. Och så ska vi ha lite... Alltså jag tror jag sätter på mig långt. Men kan du sluta avbryta? Är... Jag bara pratar lite öppet nu. Jag ska... Så fortsätter du avbryta mig igen? Jag vill inte avbryta. Säg bara... Jag säger vad jag tänker högt nu bara. Herregud vad han var bubblig. Varför? Han brukar inte vara så här bubblig. Jesus. Skitsamma, vi ska äta någon köttgryta med ris. En vlogg mat. Tomka soppa, thai soppa. Gyo-sallad. Gör vad? Gyo-sallad, fetaost, vanlig sallad och sån här, vad heter det? Rocket. Vad heter den? Rocket salad? Jag vet inte. De här långa som jag gillar. Nej, jag vet. Jag ställer de här. Men vad heter de då? De heter inte rocket. Jo. Rucola. Rucola. Jag har en baby spinach and rocket. Vad heter det? Rucola heter det. Ja. Rocket som man ska skjuta en raket. Men det är på engelska. Om vi är svenskar, jag har något på annat. Har jag något på annat? Nej. Det mitt hår. Mycket trevligt. God mat. Får filma salladen nu? Färs. God morgon. Vi har hamnat i Early Beach. Och jag ska faktiskt ut springa. Det blir typ aldrig att man hinner det när man är ute och kör hela dagarna. Så kommer man fram sent och då har man bara tid för att packa upp tältet och laga mat och sånt. Jag ska springa här längs, om det är någon form av esplanad eller någonting, tänkte jag. Jag vet inte vad Douglas ska göra. Man ska tvätta lite eller vad du vill göra. Du vill inte följa med mig igen, va? Nej, inte springa. Jag vill inte springa.
viktigt att smörja sig. Inte bara för att inte bränna sig, men för att skydda huden från ozon. Eftersom ozonlagret är så jävla tunt här och solen är så jävla stark, så även om man inte bränner sig, typ som Dogge, han kan ju gå en illa utan att smörja sig, men han bränner sig inte. Men jag tror att det är viktigt att man smörjer sig ändå, bara för att huden tar ju skada till slut. Jag har varit ute och sprungit och Douglas har tagit en liten promenad. Sen har vi hittat en tvättomat och hållit på tvättat här ett par timmar. Käkat lite lunch. Early Beach var liksom inte så mycket badstrand. Alltså det är jättefin, mysig stad här. Som man verkligen typ så här vill gå runt och hänga i och spationera på liksom. Dogge har hittat en annan beach som heter Coral Beach, så vi ska åka och kika in den. Vi har parkerat och packat och nu ska vi gå typ 1 kilometer och sen så är vi framme. Värsta djungelstigen.